nej. Det är inte en liten stekpanna. Hela fylls med korv. När jag lagar mat, då bara, ingen gas kvar. Nej. Får köpa gas. Ja, så vi drar till Statoil. Ja, då var vi här då. Sen ska vi åka till Primacken i Björnängen och kolla dem, va? Ja, vi måste åka till Björnängen. Hej. Hej. Jag har väntat en kollega kommer ner. Ja. Vi får se. En sån. Men vad, nu ska vi väl hämta Oskar? Nu har vi hämtat Oskar! Äntligen tillbaka efter en timme. Åh, hej och kämpa Elin. Hjälp mig, lyft upp den. Här då. Vi har köpt en gammal gurka. Vadå? Har du köpt en gammal gurka? Jag ser. Den är ju rutt. Nu ska det funka. Öppen fisksås. Nu hoppas vi... Tjoho! Så jävlar, ni måste ju kolla det här. Ja, då fäller vi. Boom! Ma! Jävla kors. Nu drar vi. Varför? Nej! Jag försöker! Jag går nu! Fyll på vatten. Nej! Oh. Varför fyller du inte på i kranen? De bara larvar sig. Var är vi på väg nu då? Till Välaberget för att klättra. Ska vi åka rallybil? Vill ni känna på rallykänslan? Det är faktiskt sjukt kassa. Erik vill inte ha med körkortet. Vi har mobil. Varför ska vi ha mobil? Jo, men det är ju bra om en av oss har mobil. Det är ju långt ut om någon skadar sig. Men vadå Elis, du har väl mobil? Det gör inget, vi behöver inte vända. Men vi behöver ju en mobil. Nej, nej, jag har en mobil, du behöver inte vända. Men vad fan Elis? Här är min mobil. Men har du riktig mobil? Ja. Men varför, då kan vi ju kunna lyssna på musik. Då drar vi. Och vi är framme. Vad coolt. Det här är den coolaste systemet. Vi har hittat lite svagklättring. Det är alltså då när berget lutar åt andra hållet. Oskar ska köra den nu. Så snyggt. Jag vill inte att det ska glida. Kom igen, du klarar den. Snyggt. Fiffe, fan! Jag klarar den ju. Vi håller på att ta Instagram-bild. Och jag vet ett ställe där jag vill ta en sjukt cool bild. Ah, fan! Elis var skadad. Får se Elis. Så inte petar ju Elis. Får se. Vänta, det kommer bort. Tappra Eri som försökte ta bort grenarna från, från kameravinkeln. Jag blir fan skadad där av alla myggor. Ja, okej, jag ska fota din bror lite nu. Jag lämnar kameran med dig. Så återkommer vi. Men ta aldrig fokus där jag vill. Var det läskigt eller? Precis när jag kommer ut och bara, ah fuck, det funkar inte. Nej, jag... Vadå funkar? Kortet vart ju fullt. Oh, God. Hur läskigt var det? Det? Kolla hur läskigt det är. Okej allihopa, vi har klättrat klart och vi fick några riktigt coola bilder. Boom, flip. Hur är ni? Nu håller vi på att kolla på bilderna. Åh, de är fan coola. Se. Den där tycker jag är cool. Den jävlar! Den där var ju cool. De var ju ascoola. Elis har försökt att laga mat men Oskar behövde komma och rädda den. Nej. Jo, han, vet du vad han hade gjort på kycklingen? Han hade stekt kycklingen med vadå? Men så vem som försökte få de här två att laga mat? Jo, ja. Men de var nej. Eller så sa de inte ens någonting. Så jag fick göra själv. Och jag sa, jag kan inte göra den här men maten. Men Elis, du måste ändå lyssna på att du sa, ja men jag tar hand om maten då grabbar. Sen går du inte bara, det känns som att det är jag som bestämmer här. Ja. Gunsch. Det är tävling, först den till fem. 1, 2, 3. Jesus Christ. Nu tror jag det är klart. Och Dan är slut. Det är fan 11. Det är 11. Och vi, hej då allihop.